Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ja, det här, kära tittare och lyssnare, är en väldigt speciell podd. I mars månad så var det som så att min kollega och vapendragare och vän Marco Dom, vi satt och funderade på hur det var med spelningar utav Kiss och varför det var så konstigt. Och sen förutspådde vi att en låt skulle passera 1 miljard. Det gjorde vi. Och det gjorde den så fort
Och så till den milda grad att vi kände att det här måste vi prata om igen. Det är på Spotify. Ja. Ja, så att räknar man alla andra spelningar som folk har släppt på skivor, kassetter, radiostationer, bla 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 bla, allt möjligt. Och alla andra streamingtjänster så kanske den ligger på flera miljarder redan. Kanske upp mot 10 miljarder, jag vet inte forskat. Det låter mycket, men det kanske inte är så mycket. Om man räknar alla tjänster och grejer och sånt där. Och sen så har vi ju alla de som har suttit hemma sedan 1979 och spelat både studioversioner, liveversioner, förlängda versioner, förkortade Fast versioner. det där måste vi väl gå in och säga då, eller jag säger då att vi Kiss-fans kanske har hoppat över den här låten. För det är ju inga Kiss-fans som gillar den här låten. Och det kanske vi kan prata om lite senare. Är det så eller är det en myt? Men Marco, jag är ju Kiss-fan. Jag tycker om den här låten. Ja, men du är ett speciellt Kiss-fan. Så du är väldigt speciell på det facket. Så att...
Vi går tillbaks till år 1979. Det är ganska lång tid. Det är så lång tid tillbaks för en del som inte var födda. Men jag var född. Jag var 17. Jag ska fylla 18 det året. Och det är en het och klibbig månad. Ungefär som det är just nu hemma hos mig och hemma hos dig. Det är varmt och klibbigt. Och jag fick ett tips om att det skulle komma ut en ny skiva Kiss. Det fick jag rätt på av säker källa i USA. Och jag pratade med min hovleverantör som vi har pratat om flera gånger, nämligen Wolfie's Impossible Record. Ja, just det. Det som var en salladsbar idag. Ja, precis. Och där, en tidig eftermiddag, när jag visste att plattan skulle komma. Jag kom dit. En skåpbil kom dit. Och i skåpbilen så låg det massor med kartonger. Och i de här kartongerna så låg det nyförtullade LP-skivor. Och självklart en bunt med Dynasty. Kalla det för vad du vill. Ja, du har fortfarande problem Ja. att du inte vet. Dynasty. Ja, Dynasty. Nej, Dynasty finns det ingenting som heter. Nej, det heter D-I-E. Ja, men det gör man ju själv. Jaha, det gör du själv. Okej, det är en specialversion du har gjort där. Okej. Ja. I alla fall, så att jag får min skiva. Skivorna var ju billiga på den här tiden, det var ju under 30 spänn. Så att jag slet en sån här inplastad godbit ur händerna på. Det var nog inte Falvor själv, utan det var någon anställd. Och sen så jag raka står hem på pojkhemmet i Rågsved. Där var plasten av. Jag öppnade den, tittade in i skivfodralet. Där fanns det en fet affisch. Jag tog ut den, tittade på den och Kiss var där. Alla 4, oavsett om de var med på skivan eller inte. Och de har ju tvångströjor. Vilken grej! Och så drar man ut innekonvolutet och det är en Disco-Kiss-logga. Det är du, Marco. Tänk dig Vad den gjorde med lasergrejer eller undrar hur de har gjort den där effekten egentligen. Ja, det är ju innan din tid och innan alla de här roliga programmen. Ja, det är innan programmens tid och då var på den tiden man var tvungen att vara kreativ och han Dennis Wollock, heter han Wollock eller Wollock? Ja, han har ju gjort en så här poddserie där de pratar om alla album och alla fotograferingar tillsammans med en italiensk kille tror jag, fast han bor i New York där då. Ja. Och de sitter och pratar och man får nog vi ska nog hitta en länk till den där de pratar om Dynasty-covern lite där. För det är intressant för han har mycket roliga historier för det är mycket roliga knep när de hittar på alla grejer för att på göra vissa då. saker. Ja, för att hitta. Och vad jag vet på den här det florerar ju en bild med det här när du sån här tvångströjorna de har på sig. Ja. Då finns det ju en bild med en person som är med på bilden och det är Dennis själv som är med på bilden där. Som bara har slängt in sig i. Ja, så han hoppar in där och ser lite så här ut som en psykiater som har tagit hand om bandet där. Absolut. Som behövde vård där. Och det här är väl innan Paul behöver psykologhjälp på riktigt faktiskt. Sen, om man säger så. Jag tänker inte lägga min näsa. Nej, det ska vi. Det är ju hans grejer men det vart ju konsekvenser utav det också. Ja. Men det som händer sen är ju att i det här diskofierade inrumslaget så tar man liksom ut LP-skivan och det var ingen vanlig Casablanca-etikett, den var ju en specialare med tvångströja och hela köret. Ja just det var bild på gubbarna där, just det var det ja. Så det var snyggt. Ja, jag tar skivan, lägger den på skivspelaren i mitt svettiga pojkrum, fäller ner nålen så här försiktigt. Och så det här sköna knastret som alla älskar idag.
I was made for loving you. 4:27. Det är du, Marco. Men var du begeistrad när du hörde den där? Ja, det var jag. För att låten och för övrigt resten av plattan tycker jag kom och lät helt rätt i tiden. Det måste jag säga. Hur menar du rätt i tiden? Alltså, vi var ju mitt inne i discovågen. Alla höll på med disco. Stones höll på med disco. Elton John höll på med disco. Donna Summer, definitivt. Jag menar, och ledde hela den här discovågen. Alla höll på med disco. Alla hade förlängda versioner av sina hits. Ja, men Kiss var ju ett rockband. Nej, skit i det. Det var Stones också. De är ju dessutom bluesrockare. Men de klämde ju till med. Ja, de klämde till och med. Men då är ju Kiss rock och hårdrockare. Fast den här skivan är väl minimalt med hårdrock. Det är väl Ace som har hållit sig till tråden. Och, jo. Om man säger så. Han har ju nästan fler låtar än vad Gene har på den plattan. Men nu är det inte albumet. Nej, det är inte albumet vi ska prata om. Men man kan ju lägga in som du sa att alltså jag säger att plattan inte har så mycket rock i sig, förutom Ace då. Och vissa låtar, man kan rocka till, de har rockats till live, då blir de lite rockare, men det är ju lite disco-inspirerat hela skivan, som Peter Criss låt. Dirty David, ja. Ja, har ju ett klart disco-beat tycker jag i alla fall. Shore, vad heter den? Shore? No something. Den är ju så här disco-ballad, man ska dansa tryckare till ungefär. Det är lite åt det hållet alltihopa på den där skivan. Men för Paul så kan jag säga att alltsammans började ju med att han var på Studio 54, precis som alla andra. Det finns Casablanca till och med ut ett dubbelalbum som heter Studio 54 som bara är disco-rökare. Tyvärr inte I was made for love you, men man kan inte falla. Ja, men det var intressant att du sa att den är full med discorökare men inte I was made for loving you. Vad betyder det? Var det en discorökare eller var Kiss sena på bollen som vanligt? Jag tror Kiss var som vanligt sena på bollen. För 79 var ju en downperiod för disco. Precis. Och då har du ju också en höjk. Den singeln råkar jag ha också och det är ju en rockjockey, en rockjockey någonstans i USA som var trött på all disco. Han ville ha tillbaka till rock. Ja, just den där jävla pajasen. Ja, han hade ju discoskivebränningar, alltså på samma sätt som sen de här frireligiösa grupperna kom och skulle elda Kiss-skivor. Han skulle elda discoskivor. Ja, han sprängde ju till och med på en baseballstad. Ja. Och jag kan väl tänka mig att Casablanca, de var jätteglada för att då fick man först elda upp skivorna och sen köper man nya.
Men i alla fall, historien då bakom I was made for loving you. Det är lite grann som en slags utmaning. För när Stanley står där och dansar och är ett med musiken. 126 beats per minute skulle det vara. Det var den ultimata. Så tänker han det kan jag fan med göra själv. Så han börjar fundera och han tänker på en låt som ska handla om hur det är att vara precis nu, mitt på dansgolvet, mitt i härligheten. Tonight. Och det är precis det som låten hette i hans huvud när han började. Aha, okej. Och sen åkte han hem. Han tog fram en sån här vad det heter, trumsynt eller synttrumma eller något. Satte den på 126 beat per minute och började skriva ackord och annat till den här plattan. Sen sprang han på en kille som han hade träffat tidigare som han skrivit en låt med och det är Desmond Child. Desmond Child och han skrev en av låtarna på Desmond Childs debutalbum som han hade ihop med 3 stycken tjejer. Och Desmond höll med. Det här kan ju vem som helst göra. Så att och det här är ju under inspelningen av Dynasty. I was made for loving you. Paul Stanley and you wrote it for Kiss. Or it ended up getting recorded by Kiss. In the 1970s, I had my first band called Desmond Child and Rouge. And I sang with 3 beautiful women. And we played all the little clubs in New York, like Reno Sweeney, Trax, The Bottom Line. And Paul Stanley used to come and hang out with us backstage. I didn't even know that much about Kiss. I thought Kiss was for like little kids. Right. And he said, let's try writing a song for Kiss. And a few months later, I'm hearing the song we wrote on the radio. I didn't even know it was out. And it became #1 in 23 countries within weeks. I was made for loving you. I'm a little bit of a Kiss fan. That's absolutely my favorite Kiss song. Urban legend says you set out to write a disco song. True or no? That's not really how it was, because in those days I was trying to combine dance music, R&B with rock and kind of singer-songwriter storytelling to create something different. So I knew that dance clubs were really making it really big all over. There are all these huge gay dance clubs. And I said, come on, let's try to do something with a dance beat, but let's put heavy rock guitars on it. So that was the innovation that I hoodwinked Paul into. Gene always hated it from beginning to end. Hated. But it was so... Till he cashed the checks from the live performances. He cashed the checks, but I mean, just last year we had a movie come out called Why Him? Right. And that song was like all over it. So I think maybe he's, kind of resolved himself to the fact that it's probably one of their biggest hits of all time. It certainly has. I travel a lot internationally. Everywhere I go they're playing that song. Men det här att de påstår att vem som helst kan göra, det stämmer ju inte, för att tittar vi på mängden discolåtar som kom under discoärans stora period, hur många utav dem är klassiker idag? Skitsamma, skulle jag vilja säga. Men det är så hårdrock, alla kan inte göra det. Det där är så här myter, man ska förlöjliga någonting, och det är väl lite Paul Stanley att han tycker, det där, nu tjänar de pengar, det är skitlätt att göra, så ska han göra en. Och så har han tur att få till en bra bit och en bra låt då. Då betyder det att alla kunde ha skrivit I was made for loving you? Nej, det betyder inte. Ja, men han och Desmond Child kunde. Och sen men det betyder fortfarande inte att alla, det här är skitlätt och bla bla bla. Och de satt säkert och krystade lite på toaletten och försökte klämma fram någonting där och få till det, så att så jävla enkelt är det. Men i alla fall, så det finns lite olika historier om hur den här låten kom till. Allting fastnar i alla fall ner i den här Tonight som jag snackade om. Och sen hur mycket som Desmond och Paul skrev. För de träffades ju när de höll på med inspelningen i Sir Studios i New York.
Och där satt då Paul och höll på med texterna och ackord. Och sen, så enligt historien i alla fall, så spelade Desmond upp det här på sin gitarr. De tänkte att det här låter bra. De fortsatte vidare, spelade den på piano eller flygel eller vad det nu var för någonting. Men så tänkte de det att det kan inte heta The Night. Det får heta I was made for loving you. At that time, there were clubs, dance clubs. Some people thought of them as discos. Studio 54. And because of Saturday Night Fever, everybody thought that discos or clubs in New York and around America had guys going like this in white suits. That's not what it was. Well, they did, but it was sex. It was craziness. It was people celebrating life and maybe pushing the limits. So when I remember going there at night, people would be singing songs about what they would do now, tonight. So I Was Made for Loving You is about tonight. It's about now. I wanna see it in your eyes. Feel the magic. There's something that drives me wild. And tonight, we're gonna make it all come true. 'Cause girl, you were made for me. And girl, I was made for you. It's not deep thinking. It's so simple. I want to make you happy tonight. I want to please you. I was made for loving you. You were made for loving me. We can't get enough of each other. That's universal. That's sex. That's passion. So it's not a song about saving the whales. If you want a band that will tell you how to end the war or starvation, we are not that band. If you are crazy enough to listen to a band who's going to tell you how to end world hunger, then you are crazy. We are not. Euforin kring den här låten är ju enorm. Paul tycker bara, fy fan vilken bra låt jag Desmond har skrivit. Så han går ju till de andra killarna och säger det att, hörni, nu har jag den sista låten klar här. Nu har vi 9 låtar. Ja, vad är det för låt? Och det är då som vi går över till Gene Simmons. Han i flera intervjuer har att säga precis de här grejerna om I Was Made for Loving You. I want to tell you a story about Paul walks in during 79 or so, got a new song. And in the beginning, by the way, we traded ideas and kind of co-wrote and stuff, and then we went off on our own. So he walks in, I got a song for you. What's it called? I Was Made for Loving You. Oh, that's great. What's the first line? Tonight. Ooh, that's good. What's the second line? I want to give it all to you. Oh, yeah, I know what it is. That's cool. In the darkness, that rocks. Yeah, what? It's something I want to do. That's really cool. What's my part? Do, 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 do. No, come on. I'm doing God of Thunder. Jo det. Ja, han är inte glad för det där. Men jag tror han är rätt så glad när pengarna trillar in på kontot, och då tycker inte jag att det är så far. Han ser ju rätt så glad ut nu för tiden. Han sjunger den där låten ändå. I Dalhalla så ja, han ser glad ut tycker jag. Ja. Nej men så att han gör mycket så här höftljugg samtidigt också. Ja, men det är ju för att han tycker om det. Han vet att tjejerna gillar det. Can you
tonight. I wanna see it in your eyes. Feel the magic. There's something that drives me wild. And tonight we're gonna make it all come true. 'Cause girl, you were made for me. And girl, I was made for you. Ja, och så var det här med listplaceringar. När Kiss-plattan, alltså Dynasty, kom, så trodde jag att den här kom på en gång. För den var ju så bra, enligt mig. Och mina Kiss-kompisar tyckte att den var också sådär, vad bra den var. Vad var det för Kiss-kompisar som tyckte att den var vad umgicks du för kretsar? Jag umgicks i en liten fanclub som hette Kiss Army Sweden på den tiden. Ja, men de kan väl inte ha tyckt alla att det var bra? Va? De sa det. Och tittade i de här medlemstidningarna som gavs ut, för det fanns topplistor med där. Då hittade vi den här House Made for Loving You. Men jag tror att det var så här, de som tyckte om den köpte den inte. För de piratbandade utav sina äldre syskon. Det är vad jag tror. Ja, då tyckte man att den var bra för att man hade inte lagt några pengar. Nej, just det. Jag för mig att vi har pratat om båda Kiss var guldsingel, eller fick en guldsingel med den här. Ja. Två. Och sen så är vi på det här med var låten en succé? För att jag trodde ju det var en succé i Sverige, men det var det ju tydligen inte. Det hade Nej, inte i Sverige var det ingen succé. Norge till exempel, jag menar, det gick ju lite bättre för dem i alla fall. För där kom ju den här 10 singeln. Alltså. Ja, de var hungrigare. Ja, lite mer sugna. Lite hungrigare. Det kan väl bero på att de kanske har upptäckt Kiss lite senare än vad vi har gjort. Och då har man tagit till sig mer den här Kiss-euforin. Ungefär som i Australien, du vet. Ja, men de är typ besöket där 80 att det var jättestort, medan det var lite svalare överallt i världen, men där var det jättestort. Så att det är nog samma fenomen, och då drar det ju med sig automatiskt det där. Och sen vet vi att norrmän, de säger oftast att de inte gillar I Was Made for Loving You, många av de där. Nej, det är ingen bra det där. Men ändå har de sett till att den har klättrat på listorna. Så att de har ju det. Nej, men jag tror att annars det största landet, det måste ändå varit Nederländerna, skulle jag vilja säga i alla fall. Därför att de har alltid varit stora. Eller så har de bara haft väldigt bra tidningar som har skrivit mycket om Kiss och haft bra fanklubbar som har skrivit mycket om Kiss. Ja, det kan det ju ha varit. Men den kanske föll beroende på vad nattklubbslivet är och vad du har radiostationer. De hade ju rätt så avancerade radiostationer ner ditåt.
Tonight, I wanna give it all to you. In the darkness, there's so much I wanna do. And tonight, I wanna lay it at your feet. 'Cause boy, I was made for you. And boy, you were made for me. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? Tonight, I wanna see it in your eyes. Feel the magic. There's something that drives me wild. And tonight, we're gonna make it all come true. 'Cause boy, you were made for me. And boy, I was made for you. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can give it all to you, baby. Can you give it all to me? Can't get enough. Can't get enough. Can't get I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? I was made. You were made. I can't get enough. No. I can't get enough of you. Jag tror inte listplaceringar säger allt om den här låten. Det är att den har tjatat in sig i det medvetna hos de flesta och den förknippas med Kiss. Vi kan ju ta det här då i samband med det här nu då, när vi ändå diskuterar här, att den här låten förknippas med Kiss och det är den allmänt när man pratar om Kiss så nämner de den. Ja. De nämner inte Detroit Rock City eller någonting annat eller Deuce, det skulle aldrig komma. det är den här Eller som- Shock Me, eller Strutter, det är bara att glömma bort. Det är vi Kiss-fans som säger det. Frågar du ett vanligt fans, I was made for loving. Och så är det Och då är det den som är dundarrök. Och så säger sen finns det någon låt till. Ja, de sjunger rock'n'roll och det är rock'n'roll all night. Men sen är det rätt så tomt på det där. Och det är väl bara att acceptera att det här är det stora arvet Kiss lämnar efter sig. Hur mycket det är sminket, showen, att de har spelat så länge som de gjorde och de sminkade av sig åter i comebacken. Det var 4 gestalter från början som hade olika karaktärer. Det är också arvet. Men I was made for loving you tillhör arvet också. That's the shit. Ja. Jag minns ju
dels det här avsnittet som vi gjorde då i mars väldigt väl med när vi gick igenom varenda studioplatta, några liveplattor och konstaterade hur chockerade vi var. Men jag gjorde en annan sak för bara någon vecka sedan. Vi pratade om Peter Criss Out of Control. Som jag för mig vi tyckte var ganska, ja, men det var en trevlig platta. Ja, den hade vuxit med tiden. Vi accepterade den bättre idag. Men, Ja, du var väl lyrisk redan då, Ja. men ja. Men då var det som så här att den har inte spelat mer än kanske 35 000 spelningar på Spotify. Ja, för den tilltalar ju inte en yngre generation. Det är svårt att hitta den skivan. De måste komma till det här åldern när de har mognat, som vi. Och det är långt kvar tills dess. I sådana fall, så att innan man upptäcker det. De som är väldigt intresserade utav Paul, eller Peter Criss då, de upptäcker väl honom. Men massan, nej. Och han gör ju inget väsen av sig längre heller och börjar falla i det och är tyst, kommer upp i någon bild och de som reagerar på det är vi fans. Ja. Det blir jättelyckligt. Jo, så ser det ut. Ja. Jag tänkte, det finns faktiskt ett par innan jag tappar det här med länderna. I Was Made for Loving You kom etta på singellistan i Kanada och Nya Zeeland. Jag vill bara slänga med det. Det är två helt olika länder. De är långt ifrån varandra. Ja, men det funkar. Det är stort hav emellan dem. Ja. Sen skulle jag... Jo, mycket hav. Ja, mycket stort hav. Ja. Nej, det som jag undrar lite grann över, det är ju också de här listorna, i alla fall på den här tiden. Var alla de här försäljningslistor? Eller var det lite grann som 10 topp eller till tracks, att man då fick skriva och rösta på sina folk? Det vågar inte jag svara på. Men oftast var det väl försäljningslistor. Det var väl inga andra listor som gick igång på något sätt. Den svenska listan, den enda som var kvar då, det var ju en ren försäljningslista. Ja. Men även där fanns det konstigheter som ifall som jag som köpte mer än en USA-pressad direktimporterad skiva, det kom ju aldrig med i försäljningslistorna. Nej, för då är det ju inte svenskt. Nej, så att då blir det lite... Men samtidigt så ska vi nog inte räkna här. Den här låten har ingenting med försäljningslistor att göra. Den har levt sitt egna liv och...
Ska vi ta en liten titt på hur försäljningslistan såg ut den veckan som Kiss rasade in. Det är alltså vecka 28, det är i juli 1949. Jag tänkte, jag drar dem och så får du liksom haja till. Ja, Etta, det var Dire Straits, Communique. ja, ingenting Två. för mig. Nej, tvåa, det var ABBA, Voulez-vous. Ja, den fanns hemma, det vet Ja. jag. Det var mamma som hade köpt. Ja. Trea var Discovery med Electric Light Orchestra. 4, I Am med Earth, Wind and Fire. Och nu ska ju sägas att det gömmes massa hits bland de här, för det är ju album Ja. vi pratar om nu. Ja, Då ska vi se, vad vi med? Factory, deras debutplatta, det var ju de efter plugget. ja, det var den stora skivan. Och så Vikingarna, Kramgå låtar 7. Alltså det var redan nummer 7 redan. Ja. Fy fan, skott. Ja, herregud. Och sen så har vi Bad Girls, Donna Summer, Aha. som var ett dubbelalbum. Bra. Ja, den kommer jag ihåg. Back to the Egg med Wings. Det fanns hits där också. Men de står och lutar sig över någon slags jättestort fönster där man kikar ner på jorden. Så att man är ute i rymden. Ja, okej. Man tittar ner där. Ja. Sen har vi den stora sommarplågan. Det var Ian Dury and the Blockheads, Do It Yourself. Det var ju han som hade en låt med Slå dig med rytmpinnen. Jaha, det var den det. Fast på engelska. Hit me with your rhythm stick. Ja. Hit me. Ja. 10. Breakfast in America, Supertramp. Ja, just det, var den kommer jag ihåg. Den hade Uffe. Ja. Spirits Having Flown, Bee Gees. Där fanns det massor med hits. Nej, ingenting jag lyssnar på. Mamma kanske lyssnar på det. Ja. Inte jag. Iris av Marie Bergman. Nej, absolut. Nej. Love Tracks, Gloria Gaynor, nummer 13. Aha. 14, Bob Dylan at Budokan. Nej, Det är bra absolut. ställe. Ingenting för mig överhuvudtaget. Bob Dylan. Nej. Ja, David Bowie, Lodger. Ja. Nummer 16, Shake Your Booty, Frank Zappa. Och sen kommer den, nummer 17, Dynasty med Kiss. Var det där den hamnade som första Ja, gången? först och sen åkte den ut. Och hörde du att det fanns något rock överhuvudtaget utav det som jag läste upp här? Ja, Electric Light Orchestra är väl åt samma håll egentligen. Ja, men det är ju Elo. alltså, Lite poppigare. Ja. Du måste klättra ner till plats 26 för att hitta Ja. den. Och då hittar du Black Rose med Thin Lizzy. Ja, den är bra. Och sen hade du Live Killers med Queen. Oj. Tjena Roddan. Och Anse. Det var 31. Och sen, vi tittar längre ner här. Mina gamla godbitar. Nummer 39, Go West med Village People. Alltså det finns nästan ingen rock alls. Toto, 44. Nej, men det var ju här det började surra. Mm. Det började surra, banden började bli hårdare. Det hade hänt någonting. Vi är på väg mot New Wave och British heavy metal, ett nytt sound. Allting börjar mullra åt det hållet. Ja. Och det tar ju lite tid innan vi kommer dit. Men det är ju bara ett år senare, då har det mullrat färdigt och då smäller det ju med British Steel och allt möjligt. Ja. I sådana fall. Och då har ju många band bytt image. Kiss bytte image till disco medan Judas Priest varit väldigt hårda. Med piskor och grejer och allt möjligt som de hade haft då innan. Det finns ett band Ja. som fortfarande låter som då. Eller det är ju inte ett band utan en av personerna i ett band som fortfarande Aha. finns. Och det är en farbror som heter Klasse Möllberg. Han hade en hit med LPn i Smurfland. Och vem är han idag? Han är Banane i Electric Banana Band som fortfarande ger ut skivor. Och de låter ju för hela familjen. Men vad fick du in en barnskiva mitt i det här smurf? Visst, ni var lite för stora för den där skivan redan då. Men då har du tagit listat. Skivan var ingen försäljningsframgång fast du ville det. Ja. Och vi har inte accepterat. Men vad tycker vi om låten idag de flesta? Jag skulle säga så här, frånsett att jag tycker att den fortfarande håller. Jag gillar ju
fortfarande maxi-singelversionen bättre för att det är fasförskjutning, det är mera syntar, det är mera... Ja, det är det du ska alltid ha. Ja, okej. Så, och sen så tycker jag om, och det är ganska nyligen faktiskt, det är Alive 4-version. Med Jaha, symfoniorkester och så. det med symfonigrejen. Here's a song we always play when we come to Australia. You made it a big, big, big hit.
Den är inte att leka med. Och sen har du ju en ovanlig sättning för att det är ju den där du har Peter Criss på trummor och Tommy Thayer. Tommy Thayer, ja, just det. Det var väl, var det inte där han gjorde premiär? Har jag? Det passar jag på just nu. Ja, jag har för mig att vi har pratat, nu är jag lite, men jag har för mig att det är där han kommer in och ser lite ovan ut och sånt där. Det är någonstans där premiären sker, eller om det har skett precis något. Men jag tror att det är därför att Ace var inte med där. Och det är lite roligt för att vi har ju haft en podd där precis med, heter han, Roger. Ja. Han pratar om de här turnéerna. Och farvälturnén så finns det en intervju där Ace säger, ja, vi ska... Tommy Thayer. Nej, han säger inte att han säger, vad är planerna? Ja, planerna är att vi ska åka till Japan, vi ska till Australien, vi ska bort dit. Mm. Och då sitter jag och tänker så här, men han var vet inte om det. Japan där. Och då vet ju Peter Criss också om Japan. Men sen vill han inte till Japan, Peter Criss, och ju Ace åker med. Sen vill inte Ace till Australien, då kommer Peter tillbaka. Så jag bara satt och tänkte, han vet om det där, men det är någonting som har gått jättesnett där borta. Att det inte blir det, men den versionen då, man vet då, den är ju rätt så pampig då med stråkar och grejer. Men den bästa versionen som alla säger det på skiva, det är ju den som är på Alive 3.
tycker alla. Och det är den versionen som vi mest upplever live nu för tiden. Den här lite rockigare versionen, lite hårdare gitarrer och sånt där man försöker göra lite mer hårdrock av den. Ja. Men det värsta är att det är ett discobeat som går där och det är väldigt svårt att göra hårdrock utav det överhuvudtaget. För att det har ju gjorts sen hur många covers som helst utan här. Ja, jag vet. Och det kryllar. Och jag har studerat här lite coversversionerna som finns. Antingen är det upptempo, då åt rave techno, eller så är det jättelågt tempo. Det går jättesakta, bossa nova, eller man sitter och gör en ballad av det. Ja. Ja, men här i mitten, det är väldigt svårt att hitta. Då hittar du dansband, eller så låter det precis som Kiss version låter. Och sen försöker de här hårdrocksgängen att göra, det spelar ingen roll hur hårda de än är. Black metal band eller vad fan de är och grovlar så här I was made. Det spelar ingen roll, för du hör ju det där jävla discobeatet. Så den här låten går inte nog att göra så jävla hård egentligen.
För att in i mitt huvud så kommer det här discobitet direkt. Ja. Det kommer direkt där, bang, boom, det där. Och det spelar ingen roll. Alltså jag funderar på en sak. Vi har ju en liten pöjk som vi känner och som har varit med några gånger som heter Marcolin. Ja. Skulle inte han som är... Han får uppdrag att göra I was made for loving, en domversion. Skulle han lyckas med det? Eller hör vi discobitet i alla fall? Ja. För att det är den bitet som flesta inte vågar ändra på någon väg. För den ligger där och... Den ligger där och det är den man måste in och spöka med och göra om för att vi inte ska uppfatta discobitet. Ja. Det är ett farligt bit det där egentligen, för att den sätter sig där, och när vi är på konserter, det är säkert det som gör att vi tänder till. Och vi kan stå sur, nu kommer den där jäveln, men sen sitter vi där efter och så kommer vi oar för att vi tycker att det är någonting som tilltalar oss, och det är väl det som är med disco. Om du hör Village People, Bonnie M eller Donna Summer eller Gloria Gaynor, du hör de där låtarna, I Will Survive. Ja. Det spelar ingen roll hur mycket du hatar den låten. Den tilltalar någonting hos dig. Och du går igång. Och det är I was made for loving you, samma sak. Du menar att det är något djupt och djuriskt helt enkelt? Ja, det är våra djuriska sinnen som kommer till. Ja, det kanske det är. Det är någonting i vår reptilhjärna som kommer vakna till liv. Det här discobitet. Men det är kanske därför som sådana här, jag brukar kalla dem för hockeylåtar. Som till exempel. Ja, det är lite hockeylåt. Det är enkelt och bra. Som Men I Wanna Rock. I Wanna Rock. Och så tjatar hela tiden. Och du har ju flera I Love Loud. Ja, den är också väldigt enkel. Och ändå har vi som tur texten där bak på den senaste turnén, så att om vi skulle glömma vad vi ska sjunga i refrängen så finns den där för alla oss att se där i rätt så stora bokstäver också, så att det inte missar det. Tonight, I'm gonna give it all to you. In the darkness, there's so much I wanna do. And tonight, I'm gonna lay it at your feet, 'cause I was made for you, and you were made for me. I was made for loving you, baby. You were made
det är en legacy den har lämnat efter sig och vi kommer nog inte komma ifrån att oavsett vad folk säger om den och buar åt den så är det en legend. Kan jag då få förutspå en liten sak? Ja. Jag brukar vara lite så här nyfiken på hur många eller lyssnare jag haft på våra poddar och sånt där. Ja. Är det nu jag ska förutspå att den här lilla vloggen som bara handlar om I was made for loving you kommer att bli den mest populära någonsin? Det kanske tilltalar det djuriska i poddandet. Ja. Och den kommer för evigt att ligga på nummer 1. Oavsett vad vi gör. Ja. Oavsett om vi kanske till och med tar med Gene Simmons eller någon annan förespråkare för bandet. Så kommer det här ändå att ha fler tittare och lyssnare än någonting annat vi gör. Jag förutspår det. Jag tror tyvärr att titeln kan avskräcka de flesta. Så att de som har lyssnat med oss hit, de älskar säkert det här och förstår nog vägen vi vill komma till. Att det är en stor låt och vi ska inte plocka ner den och förstöra den och tycka någonting. Att ta vad den är och njut av den också. Ja. Tyvärr fick vi njuta av, jag njöt av den sista gången i Dalhalla där. På den 12-13 juli där. 13 juli var sista gången. Och det var bra. Det var jättebra och den 12 när det regnade, av alla ovanden och mitt i regnet där man hörde det och det var otroligt bra. Så att jag har aldrig haft någon tråkig stund. Det har väl kommit någon gång när man har sett för många Kiss-konserter på rad. Då blir det nej, det är ingen överraskning. Men samtidigt är vi ju vana med att det kommer inga överraskningar. Ja. Det är ju så här. Så att just nu i detta ögonblick så är det 1 år och 2 dagar eller 1 år och 1 dag sedan som du och jag studsade som gräshoppor. Ja, vi stod där. Vi stod där och när konserten var slut var alla lyckliga. Ja. Och det här är ett av de låtar som kommer finnas kvar och i alla olika versioner och jag vet inte om man har gjort så mycket mer. Det finns ju folk har gjort Kiss-covers på låtar men den här är väl en av de som du hittar. Söker du på I was made. Jag har gjort en spellista som jag kommer lägga upp med alla versioner jag hittat. Och så får man gärna tipsa om versioner så kan man lägga till den. Eller om jag kan göra den som en delad lista så att alla kan lägga till låtar på den. Man ska kunna göra sånt också. Så att jag ska kolla så kan vi ösa på den med alla. Så att har man tråkigt på semestern då sätter man på den här så har du garanterat nu 3 timmar med I was made for loving you. Och man kanske blir rätt så såsig, men tar du en öl till så kommer du sjunga efter ett tag. Tar du flera öl så kommer du sjunga ännu mer och sen står du upp och rejvar helt plötsligt och tycker rejversionen är den grymmaste. Så att och samtidigt så är Gene Simmons telepatisk och känner av våra känslor och tänker att nu står de och hoppar som gräshoppor i Sverige igen. Jag måste åka dit och se hur gör de det. Ja, där har vi en liten rolig. Kommer han överraska oss och spela den låten han hatar mest i Dalhalla nu? Kommer han stå där och oa och säga det här är Paul Stanleys fel? Nej, du är Gene Simmons, det är du själv som har skrivit setlistan här nu. Så säg ingenting. Ja, har vi någonting mer att tillägga eller ska vi stänga den här hyllningen till det här? Jag skulle kunna prata timmar om det här, men på något sätt så känns det som att vi är lite vid vägs ände. Ja, det är en hyllning. Vi har gjort en hyllning. Med massvis med olika versioner här som spelas. Så att de som har genomlidit det här avsnittet, tack för att ni har lyssnat på alla olika versioner av I was made for loving you. Vi börjar ju med originalet och sen har det blivit den ena konstiga efter den andra. Får jag nu på slutet här den här med fasförskjutningar och mera syntar och... Nej, du ska inte ha någon maxi-singel med Kiss. Vi får se. Vi säger så. Mera sen. Tack. Tack. Hej. I wanna see it in your eyes.
wanna